Jag satt en dag på bussen på vägen hem efter en föreläsning. Jag kände mitt i allt hur en obegränsad oro och sorg tog över hela min kropp. Jag insåg ganska snabbt att det handlade om depression och det där. Sen 2017 på våren, efter att jag hade samlat ihop mig där under hösten och vintern, så tog jag kontakt med Sveps ungdomsverkstad till Camilla där, som är socialarbetare. Och på hösten 2018 fick jag också äran att börja studera på SOS&COM på statsvetenskaper. Vill du ha kaffe? Jo tack, jättegärna. Jag tror att deras professionalitet kom jättemycket fram i den formen att man kände sig jättesäker och avslappnad runt dem. Och det var aldrig en fråga om ifall man fick hjälp, om man kunde få hjälp, om man fick rätt sorts hjälp, utan man fick det som man behövde. Det här med bemötande så är ett av kärnområden i socialarbetarutbildningen, och framförallt i det vi kallar för praktikförberedande undervisning. Det handlar om att undervisa helt sådana grundläggande frågor beträffande mellanmänskligt arbete, och det kan handla om metoder i socialt arbete eller olika modeller och arbetssätt. Socialarbetarundervisningen handlar ju då förstås om mycket mer än bara bemötande. Det är en samhällsvetenskaplig utbildning där man då tar till sig till exempel lagstiftning och förståelse av olika samhällsstrukturer och hur det påverkar till exempel människor som är utsatta eller marginaliserade. Undervisningen på universitetet går ju väldigt ofta ut på att läsa böcker och gå på föreläsningar, men när det gäller socialt arbete och den praktikförberedande undervisningen så jobbar vi också en hel del med praktiska övningar där vi då övar på att möta människor i utsatta situationer. Jag är själv ganska ivrig med att utveckla den här typen av undervisning, och framförallt ser jag ganska många nya möjligheter med den digitala utvecklingen som vi har, att använda filmande och olika typer av digitala verktyg för att då förkovra sig i det här mellanmässiga arbete och få verktyg att analysera sig själv, hur man är när man jobbar med människor. Nu välkommen till podcastkursens morgon.